In i kyrkan på södra sidan finns ett gravkor med kistor fullt synliga innanför glas och galler. Ett gravkor uppfört på 1600-talet för greve Robert Douglas och hans släkt. Douglas föddes i mars 1611 på gården Standing Stone i Skottland och kom som 17-åring till Sverige där han började sin tjänstgöring som page hos falpsgreven Johan Kasmir på Stegeborgs slott. Tre år senare gick Robert Douglas i tjänst hos Gustav II Adolf under 30-åriga kriget och avancerade med tiden till fältmarschalk. Han fick även 1654 grevetitel. Greve Douglas, som senare även stred mot danskarna under kung Karl X Gustav blev stamfar till den svenska grevliga ätten Douglas. På Stjärntorp vid norra stranden av sjön Roxen hade greve Douglas låtit upp för ett ståtligt slott ritat av Nicodemus Tessin, men detta var förmodligen ännu inte helt färdigbyggt före hans död. Hela anläggningen med flyglar och uthus brann ner 1789 men har senare återuppförts, med undantag för själva slottsbyggnaden. Greve Robert Douglas hälsa var inte den bästa efter de talrika skador han ådragit sig under de långa krigsåren och under ett besök i Stockholm 1662 avled han hastigt den 28 maj av slag på Blasieholmen. Hans begravning som skedde i Riddarholmskyrkan lär ha varit även för den tiden ovanligt praktfull. Året efter fördes kistan hit till det då nyuppförda gravkoret i Vreta klosterkyrka. I gravvalvet finns förutom sju kistor av kopparplåt, varav två är barnkistor, även fem askurnor. En av dem utförd av Carl Milles 1919. På väggarna ser vi ett antal begravningsvapen.